34 28 en klass går 29 elever. Antalet flickor är 5 mer än antalet pojkar. Välj den ekvation som ger antalet pojkar x. Som gör x. Addera med flickor som är mer. Så om jag säger så här, x är pojkar. Det måste vara x plus 5 är flickor. Så. Därför de är 5 mer än antalet pojkar. Är lika med 29. Då har jag 2x, adderar med 5, är lika med 29. Om vi subtraherar båda led med 5, med 5, så har jag 2x, är lika med, vad blir det? 24. Kan jag hitta, och där är det, alternativ. Nej, fel, alla. Varför? Vad tänker jag med den här alternativ 3? Är det svaret. Om de har en annan så 2x är lika med 24, det skulle vara okej också. Och sen löser vi ekvation, så har vi 2. Dividerar med 2 båda led, x är lika med 12. Det här är pojkar. Och det måste vara x plus 5. Är lika med 12 plus 5, lika med 17. Och det måste vara här är flickor.